Att springa. Att springa. Att springa. Springer. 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 Sprang. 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 Har sprungit. Har sprungit. Har sprungit. Att stanna. Att stanna. Att stanna. Stannar. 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 Stannade. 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 Har stannat. Har stannat. Har stannat. Att steka. Att steka. Att steka. Steker. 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 Stekte. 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 Har stekt. Har stekt. Har stekt. Att sticka. Att sticka. Att sticka. Sticker. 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 Stack. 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 Har stucket. Har stucket. Har stucket. Att stiga. Att stiga. Att stiga. Stiger. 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 Steg. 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 Har stigit. Har stigit. Har stigit. Att stjäla. Att stjäla. Att stjäla. Stjäl. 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 Stal. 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 Har stulet. Har stulet. Har stulet. Att stoppa. Att stoppa. Att stoppa.
Stoppar. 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 Stoppade. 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 Har stoppat. Har stoppat. Har stoppat. Att strida. Att strida. Att strida. Strider. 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 Stred. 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 Har stridit. Har stridit. Har stridit. Att stryka. Att stryka. Att stryka. Stryker. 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 Strök. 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 Har struket. Har struket. Har struket. Att strö. Att strö. Att strö. Strör. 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 Strödde. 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 Har strött. Har strött. Har strött. Hej. Mitt namn är Hassan och det är jag som producerade denna videon. Jag är jätteglad att ni tittade på min video och jag hoppas att ni har lärt något bra. Besök gärna min hemsida svenskaswedish.com eller min YouTube-channel youtube.com/svenskaswedish eller gilla min Facebook-sida facebook.com/svenska1000. Ha det så bra, tack! Hi! My name is Hassan. I made this video for you. I'm very happy that you watched my video. And I hope that you have learned something new and useful. Welcome to my website svenskaswedish.com or my YouTube channel youtube.com/svenskaswedish or like my Facebook page facebook.com/svenska1000. Have a nice day. Bye.